Känns bra. Känns inte bra. Nervöst. För dig? Ja, det känner jag att det är spännande så. Ja, ser hur det går till. Man vet ju aldrig, man kanske står där snart någon gång. På gång? Nej, det vet jag inte, men man vet ju aldrig här i världen. Det kan gå fortare än man tror det var, har jag märkt. Så, se och lära lite. Okej, okay, nu sitter vi här. Nu är klockan alldeles innan fem. Ja. Och Robban ska ha Toastmaster ikväll. Vad tror du? Vad tror du? Det var det jag sa. Jag var ju lite nervös. Jag får väl erkänna att en del av den nervositeten grundade sig kanske i de bitarna. Ska släkten säga det på spel? Ja, det kan ju liksom. Vi har ju en stor tradition som Toastmaster inom familjen Zetterlund. Det är det. Och nu ska ju det som sagt vara Robert för den vidare. Så den yngre Zetterlund. Du har varit någon gång? Vadå? Ja, jag har varit några gånger och självklart fört fram det med stor bravur. Så jag hoppas verkligen min bror fortsätter i de traditionerna. Har han snackat med dig om pointers? Om... Ja, jag har faktiskt sett en ganska fria tyglar den här gången för att säga att han får ta ett ansvar själv istället för att hjälpa han liksom, hela tiden framåt. Han behöver mer hjälp. Liksom. Det, så jag tänker att nej, nu får han faktiskt klara sig. Hur är han som elev? Tar han åt sig? Ja, ska man säga elev? Ja, han försöker, men jag vet inte om det går in alla gånger. Jag tror han tittar på en massa annat. Just när jag var på beachen och kände att han tittade på mycket annat än just att lyssna på vad jag sa faktiskt. Mm. Det här vi klipper bort från Anna. Ja, jag tror att vi ska göra det. Vi behöver inte visa dem på alla sorters middagar. Ja. Okej, okay, men så vad är tipset? Kommer det bli succé eller vad kommer det bli? Jag hoppas ju. Han är ju trots allt ett Zetterlundare och det säger ju en hel del att det borde faktiskt gå ganska bra tycker jag. Visst, vissa klavertram kommer ju ske, men så är det ju början med. Som typ, är det någon, har något speciellt eller? Nej, jag vet, han har ju alltid en förskäl. Det har jag sett de här sista veckorna slå på utan på rumpan och det kan ju ske lite så här spontant. Jag hoppas att det inte gör. Sluta, jag är så jävla svettig och odräglig och bedrövlig. Ja men Per, nu är det här faktiskt inte om dig. Nu handlar det här om Toto, titta där. Ja, det är bra. Ja. Vad tror du? Då kan jag säga så här liksom på filmen att nu lyckönskar jag Toto och Patrice och det varmaste. Så kan du visa dem det här senare. Ja. Det är okej, okay, va? Ja, det är bra. Nu kan du stänga av. Ja, okej. Okay. Det är bra, Mats. Nu har vi lite tur på det. 60. 80. 170. Var det där? Ja. Var den andra var av med två nyanser eller vadå? Vad sa du? Den andra var av med två färgsteg eller vadå? Det som du hade förut, det ska ju ha samma nyanser. Det förra var ju rött. Det kan man ta till rosa. Okej. Okay. Ja, vad hände då? Färs. Men vad hände då? Nej, det är färs. Hela världen ramlar. Ja.